Varmt välkomna till ännu ett avsnitt av Ingen kommer undan. Vem har ni här? Darja, eller som man kallar mig för Dasha. Mm. Välkommen. Tack. Hur känns det? Det känns väldigt nervöst faktiskt. Mm. Jag är otroligt nervös, men det känns bra. Ja. Jag är i trygga händer hoppas jag. Ja, du kan vara lugn. Har du koll på reglerna? Ja. Med pass och några grejer? Ja. Mm. Men då hoppar vi bara rakt in då. Mm. Du får gömma den, för jag kommer ju tjuvkolla. Vad bra. Jag fuskar ju hela tiden. Men vi kan ju börja med, du sa ju ditt namn. Mm. Och du har ju ett smeknamn. Mm. Och Dasha är ditt smeknamn. Ja, precis. Jag heter ju Darja, men jag kallas för Dasha. Ja. Och det har var kommer det ifrån? Jag är ju ryss. Ja, så att det är en grej i Ryssland. Heter man Alexander så kallas man för Sasha. Oh. Och samma med Darja och Dasha. Okej. Okay. Då fattar men det har blivit en confusion. Och alla bara, vad ska jag kalla dig? Vad heter du på riktigt? Vad föredrar du? Jag gillar ju Dasha. Mm. Det tycker jag är gulligt. Men av folk jag inte känner så vill jag bli kallad för Darja. Ja, okej. Okay. Så du kan ju kalla mig Dasha. Ja, men så det där håller jag med om. Ja. Det där fattar jag. Så därför heter jag Darja på TikTok och Insta. Mm. För det är lite mer offentligt namn typ. Ja, men precis. Mm. Och du får rätta mig om jag har fel. Mm. Men jag har för mig att du pluggade till tandläkare, va? Mm, tandhygienist. Ja, tandhygienist. Ja, vad bra det gick med det. Ja. Ja, men varför slutade du plugga med det? För att jag kommer ihåg TikToks som du blev ut. Jag vet inte när, om det var inte nu. Det var när du pluggade. Ja, för att nu har du pausat det. Ja, precis. Ja. Och när du gjorde så här till sounds. Mm, precis. När jag lipsynkade och gjorde first rap, som man säger det. Nej, men jag pluggade i ett år och jag tyckte det var otroligt kul att plugga som det. Men sen fick vi komma ut till folktandvården och se hur de jobbade i den. Mm. Och då jobbar de liksom på riktigt från 7 till 7 typ. Mm. Och har exakt samma rutiner varje dag, vilket jag tyckte var lite tråkigt. Ja. Och sen kändes det lite, det är lite tidigt att börja plugga. Jag är bara 20. Mm. Då ska jag liksom vara färdigutbildad som typ 21-åring. Det är ska jag jobba. Det är så då var det såhär, jag vet inte. Jag kan alltid börja plugga sen. Men var det de TikToksen som gjorde att du liksom blev, nu är det på att säga känd igen, att du liksom växte? Jo, men det tror jag absolut. Alltså de TikToksen fick ju typ 500 000 visningar var. Det kommer jag ihåg. Och alla i kommentarerna bara, jag har till tanden! Ja, jag nej men absolut, det tror jag verkligen. Men sen så hade jag också Oliver bredvid mig, så vi gjorde ju TikToks tillsammans. Mm. Så att vi var ni tillsammans då? Ja, ah. Vi blev ju tillsammans efter studenten. Okej, så 23? Nej. När tog vi studenten? 22 tog vi studenten. 22. Ja, okej. Okay. Ja, vi kommer komma in på det där. Mm. För det frågade jag ju honom också i hans avsnitt. Så får vi se vad du säger om hela första breakupet. För ni har varit tillsammans en gång innan när ni var yngre. Precis. Det kommer vi komma in på. Mm. Det blir kul att se om det skiljer sig i spåren. Har du liksom alltid velat bli, för du är ju influencer nu, eller kreatör. Eller vad? En digital kreatör. Ja, exakt. Det är det nya namnet då. Men har du alltid velat bli det, eller har du bara varit att det hände. Alltså grejen är såhär, jag gjorde ju väldigt mycket YouTube-videos på balkongen när jag var yngre. Bara, idag ska vi sminka oss, jag ska dra en lapp här och där. Mm. Men de la ju aldrig ut för att det var ju pinsamt. Men jag kollade väldigt mycket på Miss Lisabelle innan och jag bara, jag ska bli Miss Lisabelle. Så jag la ut faktiskt en YouTube-video när jag sminkade mig när jag var typ 10, 11, 12. Och den fick 2 visningar på typ 7 timmar. Mm. Så mina drömmar, de gick ju i sanden. Jag bara, jag ska bli tandläkare. Men jag har alltid velat bli en tandläkare. Så det var därför jag började plugga direkt efter studenten. Men jag insåg ju att det inte kanske var helt mitt. Mm. Och sen blev det faktiskt en slump att jag blev en TikTokare. Mm. Och det är det du jobbar med om hela tiden. Ja, faktiskt. Men hade du inte kunnat tänka dig att jobba med både och eller bara liksom sociala medier? Jag tror inte jag skulle hinna. Nej. Och jag tror inte jag skulle... Ja, alltså jag vill gärna göra en sak rätt. Mm. Lägga all min energi på en sak istället för att göra 2 lite halvt dåligt. Mm. Så att nej, det tror jag inte. Får du mycket hat? Inte just nu. Men när jag började med TikTok och började lägga ut så här videos när jag pratade så fick jag jättemycket hat om min röst. Men, jättemycket. Alltså så här, varför låter du som en 5-åring? Vad har du för dialekt? Du ska bara vara tyst. Jättemånga sådana kommentarer. Mm. Men det får jag inte nu. Vilket är ju glatt. Men alltså samtidigt, jag har ju blockat en massa ord från mitt kommentarsfält. Mm. Så att all hat som jag får, det kommer ju på att filtrera kommentarer. Exakt, ja. Så de syns ju aldrig för mig. Så att nej, det tror jag inte att jag får nu i alla fall. Skönt. Ja. Men när du fick de här i början liksom med din röst och sådär. Mm.
Var det något som var jobbigt eller var det så att du bara skakade av det? Ja. Mm. Nej, alltså jag är ju ryss och sen så har jag ju svenska är ju mitt andra språk. Så jag pratar ju svenska lite sämre än en vanlig person som pratar svenska, antar jag. Eller jag har, ja, men jag har, nej, alltså jag skulle inte säga det heller. Absolut inte. Jag skulle inte säga det heller, men folk stör sig på att jag har någon typ av brytning i mitt språk. Det är ju sjukast jag har. Ja, alltså för grejen är så här, jag pratar väldigt mycket stockholmska, tycker jag. Ja. Men jag har ju någon twist på vissa ord. Ja, som att jag säger x istället för x. Eller så här, ja. Ö och B istället för Ö och B. Men gud, det där. Och det får jag alltid kommentera på. Eller så när jag säger dupe. Du ska säga djup. Jaha, ja. Jag fattar. Men, nej jag vet inte. Alltså såklart stör jag mig på det. Nu tjusäker jag. Vet. Nej men såklart stör jag mig på det, för det är inget jag kan ändra. Nej, precis. Ja. Men gud vad sjukt, det där håller jag inte med om alls. Jag trodde att svenska var liksom ditt modersmål. Nej, jag pratar ju ryska. Jag frågade Oliver samma fråga. Vi får ju lite samma. För att alltså slog ni igenom samtidigt? Eller var den ena först och sen kom den andra? Alltså grejen är, vi båda fick 50k samtidigt. Eller sant? Typ såhär en vecka emellan. Men sen så växte ju Oliver ifrån. Han bara spurtade ut med sin boxingsmatch och allt möjligt. Och jag hade en ganska, alltså, ganska stadig men kurva. Mm. Han hade ju verkligen bara upp kurva. Men sen så har vi liksom catchat upp med varandra. Och alltså, samtidigt så tycker inte jag att det är något viktigt. Vi syns ju på varandras kanaler och vi gör väldigt mycket tillsammans. Så spelar det ingen roll om någon har två följare mer än den andra. Nej, gud nej. Kan det bli att ni tävlar mot varandra? Nej, det skulle jag inte säga. Då? Nej, det skulle jag inte säga. Alltså vi gör ju så olika grejer. Mm. Jag sminkar mig verkligen. Och Oliver gör sin grej och jag gör min grej. Så att nej, det skulle jag inte säga. Och sen ska det bli så toxic om man tävlar i en relation. Ja. Det blir som att, ja, det blir inte så mycket kärlek, det blir för mycket jobb. Men kan det bli jobbigt när båda är hemma då, samtidigt? Alltså typ, för att alltså, nu får jag upp en bild i mitt huvud att så här, två influencers som sitter mycket hemma. Mm. För så är det för mig, jag är inte fan bara hemma. Mm. Och absolut. Kan det bli att man krockar? Ja, alltså verkligen. Jag har ju väldigt kort temperament. Mm. Jag är ju väldigt all over the place. Speciellt, ja, jag är bara det. Men vi är ju väldigt mycket hemma och jobbar hemifrån, så att då stör jag mig på allt. För jag vill ju egentligen ha min space, göra min grej. Och när det finns fler personer som gör sin grej på samma plats, då blir det ju jobbigt för mig. Det kan jag tänka mig. Alltså jag vet fan inte om jag hade klarat av det. Nej, men alltså jag tänker att jag ska spela in en Get Ready With Me och så laga Oliver frukost i bakgrunden. Men sen, nej, nu låter det för mycket. Nu måste jag göra det min grej. Men vi har faktiskt hittat en liten lösning. Eller det är Oliver. Oliver har skaffat kontor. Ja, just det fan. Ja, det där är ju faktiskt live. Han är ju inte ens hemma. Han kommer ju fan hem efter klockan fem. Vad hej älskling. Men det är så här, alltså för så är det för mig. Att Rasmus har ett vanligt jobb. Mm. Och jag har ju inte det då. Nej. Så då är det att han kommer ju liksom på kvällen. Och då får jag min tid att jobba. För annars kan, alltså jag kan tänka mig att det är lätt att bli distraherad. Mm. Att så här, ja, men jag vill bara vara med han istället. Ja, det blir ju så. Jobba, liksom. Ja, precis. Nej, men det är ju ganska skönt. Mm. Sen så, alltså, vi har ju inte så här jobb, så vi kommer ju aldrig ifrån varandra. Nej. Men nu har jag aldrig skaffat kontor. Har du blivit utsatt? Men sluta, jag tjuvkollar ju. Fan. Alltså. Har du blivit utsatt för någonting som du tycker är jobbigt eller som var obehagligt för att du blev offentlig? Oj. Ja, men alltså både ja och nej. Mm. Det kommer ju alltid fram personer, eller alltid, det kommer ju fram personer och frågar om man kan ta en bild. Vilket jag tycker är så gulligt och det är jag down för alltid. Men ibland kan man gå och så kommer folk skrikande så bara, Oliver Castell! Eller Darja! Eller så här, ej det är hon TikTokaren! Och det tycker jag är lite onödigt. Eller typ om man åker kommunalt och så går det folk som följer efter den. Mm. Från station till station. Man bara, så ni ska inte ens åka åt samma håll som jag. Nej. Det tycker jag är lite. Folk är väldigt mycket i ens privata liv. Mm. Jag är ju offentlig, men ja, jag vet inte. Man behöver inte digga in i en person och fråga. Nej. Väldigt mycket personliga frågor. Nej. Alltså, åh nej, jätteäckligt. Har du blivit, ja, alltså, jag har ju lagt ut en get dressed with me på TikTok. Mm. När jag hade på mig en crop top och ett par låg midi. Jag vet vart det här ska. Ja, och då har ju någon idiot screenshotat. Ja.
och gjort mig naken. Exakt. Alltså det är och så lagt ut sjuk. På TikTok. Alltså jag får gå så där. Alltså det är så fucking obehagligt. Det är så vidrigt och grejen är att det är ju mitt ansikte, min kropp fast den är naken så det är inte min kropp. Men i och med att det är liksom mina former så ser det ju ut som jag. Ja. Och de la ut det på TikTok och jag fick panik. Jag bara, har jag lagt ut en nude? Mm. När jag den såg jätteäkta ut. Alltså jag står liksom och jag bara så här, varför skulle jag först och främst ta en sån här bild? Mm. Och varför skulle jag på något sätt lägga ut den? Så jag fick ju panik så jag ringer ju alla. Jag bara, hallå, hur får man bort det här videon? Och sen så till slut så fick vi bort den här TikToken så den hann ju inte komma ut någonstans. Mm. Men sen häromdagen så fick jag reda på att jag har en Reddit-page. Nej. Jo, där är det såhär, ska vi göra massa tokiga saker till massa tokiga bilder på Dasha? Och jag bara, folk är ju sjuka. Det är det sjukaste jag har. Alltså det är min fucking mardröm. Alltså det är så äckligt. Fy fan vad äckligt. Och samtidigt, jag känner såhär, alltså varje gång jag lägger ut en video när jag sminkar mig så kommer det upp en search bar på Darja best röv pics. Ja men fy och det är så här fan. Så på riktigt. Alltså, det är ju jävla vidrigt. Det är jättevidrigt och det enda jag tänker på att det finns ju alltså riktiga människor bakom skärmen som söker upp det här. Det är det som är sjukt. Och det som gör det där och så här, jag hade ju Hedvig. Och hon har ju också blivit utsatt för exakt samma. Och alltså trådarna under, alltså de skriver så sjuka grejer. Ja, de skriver jättegrova grejer. Har du läst? Ja. Vad står det? Nej men jag måste ju blipa det. Vad står det? Men typ såhär, vill någon skicka deepfake bilder på Darja som vi kan komma åt henne? Eller så här, vill någon snacka skit eller så här, runka och massa disgusting saker. Och det, alltså det grejen är att det finns ju flera olika trådar, men en tråd det är en grupp. Ew. 120 ew. Medlemmar. Ew, lägg av! Alltså, jag har panik av alltså, det alltså, va? Alltså, det är ju för fan olagligt. Och det är äckligt. Och det är så här äckliga gubbar. Och man, ja, det, alltså, det är äkta människor. Gud, vad sjukt. Ja. Ja, det där. Alltså, fy fan. Hur fan tacklar du det? Jag tror inte jag har liksom processat att jag får det än. Nej. Jag har ju sett Darja best rövpicks. Mm. Darja gym outfits. Darja bilder eller Darja hotpics. Allt sånt. Men jag tror inte jag har genuint processat att det här är en verklighet. Nej. Samma sak när den här bilden kom upp på mig som naken. Alltså, som var fake. Alltså, det är så ja, jag vet inte. Jag tror inte jag har hunnit processa det än. Nej. Det händer ju så mycket så snabbt. Ja. Så det tycker jag är lite, ja, det är ju läskigt och sjukt. Men samtidigt, det är ju fake. Ja. Så det är så här, ja, jag bara viftar bort det. Det är inte jag. Exakt. Ja. Fuck, vad sjukt. Ja, det är ju lite tokigt. Alltså, det är helt stört. Ja, faktiskt. What the fuck? Något som jag har lagt märke till, det är ju hur fucking mycket smink du har. Ja. Alltså, det är så sjukt. Alltså, dina lådor, hur får det ens plats, undrar jag. Men, ja, det får inte plats. Nej, jag har flera lådor. Ja, det fattar jag. Men lägger du pengar på allt smink? Eller är det pressat skikt på Jag la väldigt mycket pengar på smink till en början. Sen så blev man ju en liten influencer och då får man väldigt mycket smink utskickat till en. Som man måste skatta för. Alltså jag gör ju Sephora hauls. Jag spenderar ju flera tusen på smink fortfarande. Men jag har ju minskat det. Jag har ju minskat absolut. Och något jag också börjat göra är att jag har ju begränsat mig. Jag får ha så här mycket smink som får plats här. Mm. Får inte plats, då måste något bort. Mm. Jag får inte köpa mer. Bara för att det är så onödigt. Ja, alltså du kommer aldrig använda allt och det grejen är så här, jag kan lägga på Charlotte Tilbury eller Elf Halo Glow. Det ser exakt likadant ut. Bara att ena kostar 700 kronor och andra 100. Mm. Så här, ingen kommer veta. Det är så jävla stört. Varför ska man spendera så mycket pengar? Men det är också min hobby. Hela min kanal går ut på smink. Mm. Jag tycker det är roligt så att jag kommer absolut lägga pengar på det. Hur mycket har du lagt tror du? Alltså det är jättesvårt att veta. Jag vet inte, men lätt en månadslön liksom. Alltså 30-40 tusen? Ja, säkert. Gå fucking smink, alltså det är det. Alltså, och grejen är, det tar ju slut. Det finns ju aldrig kvar. Nej. Så ja, 100 kronor på en mascara, sen är det slut om en månad. Det är en bra investering. Ja. Men det är ju investering och lycka. Man mår ju bra av det. Och vi går in igen på ditt åldersförhållande. Mm. Om ni bråkar, vad bråkar ni om då? Det är ofta jag som bråkar. Mm. Ni är i alla fall ärlig och säger det. Men, men det är väl ofta för att... Ja, jag vet inte. Jag är sur över något och så är Oliver där och så
blir jag sur på honom. Han får liksom ta smällen. Ja, och jag har ju insett att det är ju, jag vet att det är jättedåligt. Så vi har ju pratat om det och jag är lugn. I'm chill. Men vad bråkar vi egentligen om? Vi bråkar inte om något. Alltså vi har bara så här småtjafs lite här och där. Jag skulle inte säga att vi har bråk. Jag gillar ju att städa på mitt sätt. Så jag brukar alltid säga till Orr att han aldrig hjälper till att städa. Men samtidigt när han hjälper till att städa så städar han ju fel. Ja, exakt. Så det blir ju tjafs kring det. Alltså, det är riktig mamma grej. Alltså, det är ju typ lite ick när man kollar på det. Men det är typ det vi bråkar om. Alltså så här, hemma chores. Mm, jag fattar. Ja. Och sen vet jag att ni var tillsammans i nian. Gjorde slut. Och vem skulle du säga gjorde slut? Jag skulle säga att det var ett gemensamt val. För att... Varför gjorde ni slut? Nej, men det funkar inte. Alltså vi gillade varandra jättemycket, men vi var inte där. Nej. Jag var väldigt mycket uppe i min värld och han var uppe i sin värld. Och jag var, alltså, vi båda var 15. Man är osäker och man är liksom omogen och man gör dumma saker. Men det var inte något som gjorde att vi gjorde slut. Alltså ingen var otrogen, ingen... gjorde något aktivt, elakt eller så. Utan vi var bara lite stela. Vi vågade inte öppna upp oss för varandra. Jag fattar. Och samtidigt, det var ju liksom min första pojkvän. Så man bara, jag har en pojkvän. Det kändes ju mycket mer än vad man gjorde i det till, typ. Så att vi klickade typ inte på djupet. Nej, jag fattar. Och sen gick det 3 år och ni träffades igen. Vad gjorde du under den perioden? Hade du liksom en festperiod och bara... Jag har faktiskt aldrig haft en riktig festperiod. Alltså, jag började ju festa och dricka när jag fyllde 18. Oj! Inte tidigare än så, för jag har ju 2 väldigt religiösa föräldrar. Man får inte dricka, man får inte festa, man får inte göra sådana saker. Så jag tog min första shot när jag var 18 år. Och det var på 9 år. För jag bara, nu är jag 18, nu ska jag göra vad jag vill. Och sen så, alltså jag vet inte, jag var inte bjuden på så många fester. Ja, jag vet inte. Jag hade inte riktigt en stor festperiod, men man pluggade väl. Man hade sina saker. Jag dömde ju ishockey också, så det gjorde jag ju hela tiden. What the fuck? Det är ju fan coolt. Ja, det är faktiskt riktigt coolt. Ja, det är det. Det är en grej man ska ha i CV:t. Vad fan, det där jag har det. Har du det? Ja. På min LinkedIn. Det är så bra, ja. Ishockeydomare. Jävlar. Ja, så det gjorde jag. Pluggade och dömde ishockey. Det var typ min vardag. Och sen ibland så hängde man ju med kompisar och gjorde lite roliga saker. Sen var jag inne på, med Olivers avsnitt, så var det folk som skrev till mig som frågor. Att typ så här, ja, han blev ju känd för att han haffade på en kollega typ. Och sen sökte jag upp, bara, vad snackar de om? Och jag fick inte upp någonting. Och då har de tagit bort det för att folk taggade dig. Ja. Och hur fan kändes det? Han la ju ut dessa videos i typ februari-mars. 2022. Ja. Och vi träffades ju i maj 2022. Så det var innan. Så det var ju också innan mig. Och sen så klickade vi och började dejta och allt möjligt. Och så slutade han ju lägga ut det för att respektera mig, I guess. Såklart. Ja, det hade varit en liten röd flagg. Ja, lite red flagg. Nej, men... Ja, alltså jag tänkte inte så mycket på det. Jag kände ju inte Oliver. Kände inte Oliver under den perioden och... hans kompis är väl hans kompis. Jag har inga problem med det. Jag tycker man ska få kunna ha kompisar. Du sa att du är ryss. Är du hel? Har du upplevt ryssfobi? Alltså att folk liksom, med allt det här med kriget och sådär, att folk blir med typ dig. Eller de skickar hat till dig. Har du det? Absolut, ja. Alltså det är så... Jag har fått jättemycket... Vad skriver de? Men jättemycket hat har jag fått. Och sen har jag fått väldigt många frågor. Vems sida är det på? Vad skulle du göra om... det hände och det hände och det tycker jag är helt idiotiska frågor. Det finns ju liksom ett såklart svar på att först och främst så är det inte mitt fel. Nej. Bara för att jag är född i ett land så betyder det inte att jag supportar de valen det landet gör. Så när jag liksom inte ens medborgare i det landet längre. Nej. För det har ju gått ut, man måste förnya det och jag har ju inte gjort det med ett aktivt val. Och sen... Så tycker jag att det är helt dumma frågor faktiskt. Ja, också så här, dumt hat bara. Ja, för att du kan ju inte göra någonting åt det. Nej. Alltså, det måste ju vara... Alltså bara, varför... Ja, jag vet faktiskt inte vad jag ska säga. Men det, jag tycker bara att det är sjukt. Ja, och jag väljer ju alltså aktivt att inte svara på de frågorna. Så jag har ju blockat vissa ord också från mitt kommentarsfält. För jag tycker att det är väldigt dumma frågor. Och jag har liksom sagt att...
jag gillar inte det och jag supportar inte det och så är det med det. Mm. Bara för att jag liksom delar det språket med dem så behöver det inte betyda att jag tycker om det de gör. Och där var vi klara med mina frågor då. Mm. Ska vi in på följarnas? Yes, det låter bra. Hur mycket kostar hennes och Olivers lägenhet? Eller kostade, vad ni liksom köpte den för? Eller har ni köpt den? Vi har inte köpt lägenhet. Ni hyr den? Ja. Fan! Så att vi hyr den, vi betalar månadshyra. Men... Hur mycket ligger den på? Nästan 15 000. Oj! Mm. Gud! Det är jättemycket. Ja, men det är dyrt att hyra. What the fuck? Men vi vill ju köpa. Ja. Så att vi får se. Om jag kanske kan svara på den frågan sen. Ja. Men gud, 15 000. Det får man ju för fan typ betala in i stan också. Ja. För en etta. Mm. Helvete. Den är ju 50 kvadrat. Inte en etta. Ja, vi har ju loft. Det är ju nästan halva. Den är ju fin och det är ju fina fönster och nyrenoverat och massa liksom fina saker. Tycker du att det är värt 15 000 då i månaden? Alltså grejen säger allt är dyrt. Mm. Allt är dyrt. I dessa tider? I dessa tider är allt dyrt. Mm. Jag skulle inte säga att det är... Egentligen i en perfect world så skulle jag betala 2 kronor för det. Mm. Men jag kan ju inte det. Nej. Så då måste man ju betala det man måste. Det finns ju inget way away from it. Finns det något samarbete som du ångrar? I så fall vilket? Men nej, det skulle jag inte säga. Jag är väldigt, alltså, väldigt petig med mina samarbeten. Jag gör ju typ inga samarbeten. Nej. Jag kör ju med Celsius. Ja, exakt. Och det är typ det jag gör. Vad hade du aldrig velat dela med dig av på TikTok? Alltså det här är så kul för att nu måste du liksom dela med dig av det. Mm. Det är liksom, ja. Nej, men mina privata saker. Mm. Antar jag. Mm. Det som har hänt i mitt liv, det som jag... har gått igenom. Det skulle jag inte vilja dela med mig av. Mm. För att jag tycker det? Att ja, det är min grej. Ja. Och det är ju saker jag har berättat för min familj och min pojkvän och så. Men inte saker jag kommer berätta för folk jag inte känner. Nej. Men tycker du att du är personlig på TikTok? Ja, det tycker jag absolut. Mm. Jag är personlig men jag är inte för privat. Nej, okej. Okay. Så att om det är något som har hänt mig när jag var liksom 10 så kommer jag inte berätta det. Men om det är något som hände mig igår när jag var ute på stan, absolut. Okay. Igår köpte jag världens bästa mascara, jag älskar den. Ja. Och det är, liksom, det är ju ändå personligt. Mm. Men säga, igår hade jag världens skrattattack när Oliver sa det här. Mm. Det är också personligt, men det är ju inte att jag går in på mitt privata liv och berättar sådana saker. Nej, men kan det vara också att du kanske inte har processat det då? Absolut. Ja. Mm. För att om man så här, tänker typ att om man har det så kan man ju dela med sig för att typ hjälpa andra. Mm. Men du kanske inte är där. Det kanske kommer i framtiden. Mm. Eller tror du aldrig att du kommer vilja berätta? Nej, det tror jag inte. Okay. Alltså jag har ju besökt en psykolog och processat mycket av mina saker. Men det är inget jag kommer vilja berätta, tror jag. Mm. Bara för att det finns en sån tabubild. Kameran dog, så vi tappar bort oss. Whoopsie! Varför ska man alltid hålla på och klickbita? Vart kommer det här ifrån? Eller tycker du att du klickbitar? Och jag vet inte. Nu har jag gjort det med mitt hår. Men jag vet inte om jag klickbitar så mycket. Gör jag verkligen det? Nej, jag vet inte. Nej, inte jag heller faktiskt. Jag gjorde det med mitt hår för jag tyckte det var jätteroligt. Jag gjorde så här, klipp bara topparna. Och så satte jag upp håret så att det var jättekort. Exakt, den såg jag. Och det tyckte jag var askul. Mm. För det, alltså, det är ganska relaterbart när man säger klipp bara på topparna. Så klipper hon 5-10 cm istället. Mm. Men nej, jag skulle inte säga att jag clickbaitar så mycket. Alltså jag gör liksom get ready with me's. Eller ja, typ så här gymvloggar. Då clickbaitar jag inte, utan då visar jag hur jag gymmar typ. Du håller inte med? Nej, det tror jag inte jag skulle säga i alla fall. Jag skulle vilja veta, nu hoppade jag följer fråga för jag hoppade mitt huvud. Vem du var innan du och Oliver träffades. Alltså lilla Dasha. Mm. Hur var hon? Kan du liksom beskriva henne? Alltså grejen är, under min högstadieperiod så var jag världens extrovert som hoppade runt på, alltså, på skolbänkarna och tjafsade mot lärarna och allt möjligt. Ja, och va? Det kan jag typ inte tänka mig. Nej, men jag hade ju den här, jag är tomboy, jag är cool. Rebell. Ja, lite så. Vad sjukt! Men det var för att jag var så osäker i mig själv. Och jag hade, ja, jag hade gjort väldigt små saker till hela min personlighet. Mm. Typ som att jag var från Ryssland. Jag är ryss, det är hela min personlighet. Mm-hmm. Eller jag åker skateboard, det är hela min personlighet. Så det var väl det jag var. Men jag, alltså jag visste inte vart jag var i livet. Nej. Ingen vet det när man är en tonåring heller. Men jag var väl, ja, jag var väl en väldigt jobbig person. Jag var kaxig och jag tjafsade emot och jag trodde att jag var allt.
Gud vad sjukt. Alltså min bild av dig jag som liksom är typ att du var liksom plugg, häst, duktig som fan i skolan och liksom by the rules. Nu är det fel. Ja, jag vet inte. Alltså kanske lite i gymnasiet att jag blev plugghäst och lite mer laid back. Men när jag var yngre så var jag verkligen en jobbig person. Mm. Alltså jag har ju folk ifrån högstadiet som jag fattar inte hur de pallade med mig där. Nej, usch. Alltså jag gör en massa tokiga saker. Har du gjort någon botox eller fillers? Nej. Det tänkte jag på. För att jag kom på det också att jag tror fan inte hon har gjort något. Nej. Och det är ändå bra. Jag har ju velat göra lite lip filler. Men jag tror inte jag kommer göra det faktiskt. Nej. Jag är lite nålrädd. Och sen är det onödigt, tycker jag. Mm. Men när jag var yngre så ville jag verkligen göra näsoperation. Ja, men du, det kan jag relatera till. Ja, det har jag tänkt på väldigt mycket. Men nu på senaste har jag insett att det är bara så. Man föds med det man föds. Mm. Och det är... Man måste lära sig att acceptera det. Men när du var liten, blev du retad? Eller alltså, vart kom det ifrån att du inte tyckte om din näsa? Jag blev ju lite retad. Mm. Absolut. Att jag har en väldigt lång och väldigt stor och väldigt rak näsa. Mm. Jag bara, den är inte ens rak, den har en bump här. Mm. Men väldigt mycket kommentarer. Och sen så var det ju väldigt mycket bilder på typ Madison Beer och massa andra snygga tjejer som hade en väldigt liten näsa. Så man jämförde ju sig väldigt mycket innan. Vilket man absolut gör nu också. Alltså ja. Det går inte att undvika. Men det var väl bara elaka kommentarer. Mm. Och man ser sig själv från andras perspektiv. Ja. Det blir lätt så. Och så har min mamma exakt samma näsa som jag. Mm. Och när hon var yngre så ville hon också göra näsoperation. Mm. Så när jag sa till henne att jag ska göra näsoperation. Hon bara, du får inte! Nu kommer jag in på lite snusk. Mm. Jag vet inte om du är så bekväm att prata om sex och så. Jag vet inte, det är inget jag har gjort i alla fall. Nej, det är det jag tänkte. Mm. Hur lång tid tog det innan du och Oliver hade sex första gången? Pass. Ja, du passar. Ja, jätteonödig fråga. Ingen behöver veta det. Okej, då passar vi på den. Varför? Ja, för att ingen behöver veta. Det är bara min grej. Okej. Sen har vi en fördom. Mm. Hon blev bara ihop med Oliver igen för fame. Och det här var en del som skrev. Och bara, är de verkligen tillsammans? Typ, så har jag aldrig sett dem pussas. Mm, typ. Mm. Är det bara för fame? Ja. Men nu kommer vi till en jätterolig grej. Jag höll på med musical innan. Ja. Och jag följde ju dig jättemycket på musical. Jag bara, jag ska bli rebell. Så jag hade ju 35 000 följare. Och Oliver hade 10 000 när vi började dejta. Oj, men gud, det var ändå en följarbas. Ja, absolut. Så den frågan fattar jag aldrig. För att det är väldigt onödigt. Men anledningen till att jag aldrig visar, eller jag eller Oliver aldrig visar att vi pussas, är för att det är en sån... Som onödig sak. Mm. Jag tycker det är lite cringe. Men du är lite alltså du är väldigt privat kanske. Alltså grejen är såhär, jag och Oliver, vi är väldigt offentliga i vårt förhållande. Mm. Alla vet att vi är tillsammans. Mm. Men folk behöver inte veta vad vi gör. Vi gör väldigt mycket videos tillsammans. Men de behöver inte veta när vi sitter och gosar och kollar film och pussas och allt möjligt. Mm. För jag har inte ens tänkt på det. Men när jag såg frågorna så bara, det är fan sant. Mm. Alltså här, för många par, alltså inklusive mig själv, är ju väldigt så här gosiga och pussiga på sociala medier. Men ni är inte det. Mm. Alltså jag har aldrig tänkt på det förrän frågan ställdes. Mm. Då bara, vad fan, det stämmer ju. Ja, nej alltså jag tycker sånt är bara privat. Mm. Sen har vi har ju väldigt många bilder på oss när vi pussas och allt möjligt. Men då behöver vi inte lägga ut på Insta eller så. Vi har ju en fotoalbum. Och där har vi massa gulliga bilder. Ja. Alltså med real man. Nej, alltså bara liksom en bok. Med massa bilder precis, i. Exakt. Som man bläddrar. Ja. Jättegosigt. Mm. Men den behöver jag inte lägga ut på Insta. Det är för mig. Ja. Så att nej, jag och Oliver är inte tillsammans på grund av fame. Vi är tillsammans på grund av att vi älskar varandra. Mm. Det är det skulle jag hoppas. Inget PR-förhållande här. Men den frågan får jag också hela tiden. Ja, du får det. Ja, alltså är det här ett PR-förhållande? Ni pussas ju aldrig. Det här men det är nog säkert därför folk drar det som så här. Ja, men... De pussas aldrig. Alltså ni är bara bästa kompisar. Ja, Fast det är vi också. Men... Ja, exakt. Det blir Vilken är din sjukaste kink? Alltså kink tycker jag var lite cringe. Men fetish. Eller inte sjukaste fetish. Men typ så här om... Du har något som kanske andra inte har. Eller vad säger man? Typ såhär, händer. Liksom. Fattar du vad du menar, men jag säger pass. Okej, du drar din andra pass. Men alltså, det här är... Nej, jag tycker inte folk ska veta om några saker. Okej. Nej. Mm. Mm. Pass på den. Och så har vi en till fördom. Mm. Och det är... Den här, alltså, ja. Ja. Mm. Okej. Okay. Mm. Jag är nervös. Nej, det ska du inte bli. Men att hon är pick me.
Och den får jag hela tiden. Varför? Jag vet inte, men jag får seriöst en teori varför folk typ tror att du är pickig. Ja, du får jättegärna berätta den. Och det tror jag är för att din röst är ljus. Mm. Och då blir folk alltså automatiskt att de säger, ja, hon är pickig, men det är ju liksom din röst. Det fick jag jättemycket. Alltså när jag snackar alltså, om det... min dialekt och min röst, att det låter som en femåring. De kommentarer får jag fortfarande. Men alltså, så här, hon och det kan inte göra något åt det. Nej. Och så det är gulligt. Alltså vadå? Men grejen är så här, jag snackar ju ljus nu med dig. Mm. Men jag snackar ju otroligt mycket ljus som jag håller med. Ja, precis. För det var ju många som skrev också. Bara så här. Varför jag ändras hennes röst när hon pratar med Oliver? Ja. Men det är för att jag älskar Oliver. Ja. Alltså så här, har du en hund eller en katt så kommer du ju prata mycket gulligare med katten och hunden. Mm. Samma sak är det med en partner. Mm. Det är ju, alltså, nej. Det håller jag med om. Men jag vet inte, jag... Alltså grejen är så här, pick me så överanvänt. Ja. Alla är pick me. Ja. Nej, jag vet inte. Subjektivt, jag är inte pick me. Bara så. Men ja. Jag pratar ju lite som en femåring, så att jag antar att jag är pick me. Ja, men tror du att det är därför att du har ljus röst som folk drar att du är en pick me? Jag vet inte. Jag vet inte faktiskt. Jag har faktiskt ingen aning, men jag får den kommentaren hela tiden, så jag har blockat det ordet från mitt kommentarsfält. Ja, bra. För att jag pallar inte med det. Men det var någon gång jag sa att åh, jag har så mycket smink. Åh, du är världens pick me. Eller något sånt. Alltså, ja, och det är därför jag känner att jag inte vill dela med mig av mina privata saker. För att du gör det bara för du pick me. Ja. Just det, det gör att jag skriker hela tiden också. Det kommer jag på nu. Jag sätter ju såhär, another day, another vlog. Exakt. Och det är pick me. Man får inte skrika. För det är pick me. Det är ju din karaktär. Ja, men jag är ju typ low-key slutat med det. Bara för jag tyckte att folk var så otrevliga. Man får vara mittemellan. Man får inte vara för ledsen. Nej. För de är pick me. Mm. Man får inte vara för glad heller. Man måste vara lagom. Mm. Det är det jag tycker om i Sverige. Det var ju någon video jag gjorde med Celsius. När jag bara, nu ska jag visa en tår på Celsius-montern. Och jag hade väldigt mycket energi. Och folk bara, är hon full? Är hon pick me eller är hon inte pick me? Alltså, det var så många kommentarer kring det. Men... nej, alltså jag är bara mig själv. Du är ju väldigt energifylld och sådär i dina TikToks. Mm. Och är det liksom samma bakom kameran? Att du är likadan bakom kameran som på TikTok? Alltså jag är väldigt blyg som person. Och det är inget negativt med att vara blyg, men jag är blyg. Mm. Så att jag är mycket mer bekväm när jag sitter hemma själv och spelar in i TikTok. Mm. Då kan jag säga vad jag vill, då kan jag skrika, då kan jag dansa, då kan jag göra exakt vad jag vill. Men när jag träffar någon person IRL som jag inte känner, jag kommer vara väldigt blyg. Och det kan ju uppfattas som otrevlig. Så att, ja, jag tror att jag kan bli kallad pick me där för att jag är lite annorlunda från vad jag är IRL. Men alltså, jag är ju samma person i grund och botten. Men du är introvert. Alltså grejen är, jag var ju världens extrovert i högstadiet. Ja, precis, när jag var kaxig och rebell och allt möjligt. Och sen hände ju mycket saker i mitt privata liv som gjorde att jag sängde in mig lite mer. Mm. Så att nu är jag väldigt mycket... i min egna lilla cirkel. Jag vill inte släppa in så mycket människor. Och jag är väldigt bekväm i mig själv. Men jag vill inte ha så mycket mer. Det var alla följarnas frågor. Mm. Och då kan vi köra... jag vet inte, alla får de här samma. Men det kan ju typ bli uttjatat att alla får samma hela tiden. Ja. I slutet. Så vi börjar med... vad har du som månadslön? Vad tar du upp till dig själv? Du har ju ett företag. Ja, precis. Jag bestämmer lite själv vad jag vill ta ut i månadslön. Men jag tar väl ut från 25 till 35 000 i månaden. Mm, innan eller efter skatt? Efter skatt. Det är det jag får i fickan. Men det är, alltså, det är mycket pengar. Det är mycket för pengar. För jag som inte vet så det läggs ju till avgifter. Mm. Det är inte bara så här, innan skatt. Utan det är det plus avgifter och det är ganska mycket. Ja, så det blir typ 50 000. Ja, jag betalar. För företaget. Ja, precis. Men och så får man ut. Typ 25-35. Mm. Mm. Men det är mycket, alltså, jag har inte så mycket utgifter. Mm. Så jag lägger mycket undan åt att spara. Men det jag betalar är typ mat och hyra. Ja. Och sen ibland smink. Mm. Det vet vi. Vad är det mest som du har bränt på en månad? Om du drar lite så bra. Grejen är så här, jag har inte jättestora utgifter. Jag tror folk tror att jag har mycket större utgifter än vad jag har. Men jag tror också folk tror väldigt mycket att Oliver betalar allt. Ja, precis. Oliver betalar allt, Oliver köper henne Moncler-jacka, Oliver köper allt smink, Oliver köper det. Det är ju inte sant. Nej. Jag betalar ju alla mina saker helt själv, om inte jag får dem i PR-utskick. Mm. Det mesta jag har bränt på en månad är väl typ min månadslön. Så typ 25 000 tror jag. Det är fan inte mycket.
Alltså det är, eller det är mycket pengar. Det är mycket pengar, ja, men det är så här, det är inte... Måste, alltså så här, folk har suttit här och sagt att de har bränt liksom 300 000 typ på en månad. Och det är ju vad det jag refererar till. Men det är mycket pengar. Det är mycket pengar, absolut. Vad har du lagt då? Hyra, mat, smink, kläder, resa. Och du landar på 25, 30. Ja. Fan. Det är mycket pengar. Responsible woman. Ja, verkligen. Nej, men jag har köpt en dator typ. Ja. Eller typ en kamera. Men det är också så här, det köper jag inte varje månad. Nej. En gång så räcker det i flera år. Nej, men jag tänker så här, pengar kommer, pengar går. Mm. Så länge man inte köper dumma saker så är det ju ens egna pengar. Man får köpa exakt vad man vill. Och så kör vi finalfrågan då, som är den sista för den här videon. Mm. Och det är vad ditt mest betalda samarbete är. Mm. Och du behöver inte säga företag. Nej. Men jag säger pass. Du gör det. Oopsie. Men är det så här, för att det är många som... Eller varför passar du? Så kan jag börja. Som onödig fråga, tänker jag. Mm. Jag lägger väldigt mycket åt sparande. Jag vill köpa lägenhet. Det är inte pengar jag sitter och bränner. Och sen är det bara att... Nej, jag vet inte. Jag vill inte berätta det. Jag vill inte gå ut och berätta sådana saker. I och med att folk... Många tycker att det är väldigt jobbigt att prata om det. Mm, såklart. Och jag kommer själv från en familj som inte har liksom otroligt mycket pengar. Så jag tycker att det är bara onödigt att prata om det. Men om vi säger att TikTok skulle skita sig, bara så här. Ja. Vad hade du gjort då? Plugga tandläkare, tror jag. Ja, då hade du tagit upp det igen. Ja, det tror jag. Då är vi klara! Då är vi klara! Bra jobbat! Tack! Kändes det hemskt? Nej, men det kändes ganska bra, faktiskt. Bra. Men, det var ju något nytt. Jag har ju inte testat sånt här innan. Alltså jag har ju varit väldigt privat. Mm. Nu kommer jag ut lite mer. Hur känns det då? Läskigt? Bra? Jo, men det känns läskigt. Mm. Man är ju alltid rädd om vad folk ska tycka och tänka. Men samtidigt så är det inte så djupt. Det är ju faktiskt inte det. Bra jobbat. Men det känns bra, tack. Mm. Kul att du ville vara med. Tack för att jag fick komma. Ja, såklart. Hoppas ni tyckte om det här, hörni. Mm. Så ses vi. Hejdå. Puss och kram.